En metod som ibland är nödvändig att ta till vid tävlingar är löjmete. Vissa älskar det, vissa hatar det. Men och på vissa tävlingar så kanske du måste fiska löja i kan fiska löja i en timme först innan du fiskar annan fisk. Och vissa vatten måste du fiska liksom löja mer eller mindre hela tiden. Och i andra vatten så ser du knappt röken av någon löja. Så det är väldigt olika. Men det är en metod som man måste ha koll på om man ska kunna slå sig in i toppen. Bäramård var en gång i tiden en av Sveriges bästa tävlingsfiskare. Och i en artikel i en fisketidning på 80-talet, eller möjligtvis 90-talet, 80-talet skulle jag tro, så stod det att han kunde fånga 300 löjor i timmen. 300 löjor i timmen, det blir 5 löjor i minuten. Och 5 löjor i minuten, det är inte omöjligt, men det kan vara svårt att hålla det i en hel timme i sträck, i 2 timmar i sträck. För det händer alltid något som gör att man tappar räkning, eller tappar snittet så att säga. Man får trassel, man får kroken fastnar i tröjan och så vidare. Så att 300 löjor i timmen, kan man hålla det så har man stenkoll på sina grejer. Vid löjfiske så kan det vara bra att ha tänkt ut i förväg hur många löjor behöver du fånga per minut för att det ska vara lönt att fortsätta med det. Säg att du ska tävla i ett vatten där 8 kilo är en förväntad toppvikt på din sektion. 8 kilo på 4 timmars fiske, det blir 2 kilo fisk i timmen. För att kunna räkna vidare sen så måste du veta ungefär vilken snittvikt håller löjorna. Här där jag fiskar idag i Mörrumsån i Ryd så snittar löjorna kanske 15 gram styck. Men det är ju en otrolig skillnad om löjorna väger 10 gram i snitt eller 20 gram i snitt. Så att det gäller att ha lite förhandsinfo där för vad som är lönt att fortsätta med. För att jag ska kunna få ihop 2 kilo på en timme med 15 grams löjor så behövs det 134 stycken. Så det kommer att bli min målsättning här nu. Jag ska köra en timme och försöka dra minst 134 löjor. 134 löjor på en timme, det blir 2,2 löjor per minut. Och skulle jag nu tävlat här idag och haft som målvikt 8 kilo, alltså 2 kilo fisk i timmen, och jag skulle fiska löja, så hade jag alltså försökt fånga 3 löjor i minuten för att hålla uppe någon sorts hastighet. Vi ska snart se om jag klarar det idag när jag sitter här helt ensam. Hade det varit tävling hade jag haft folk både till höger och vänster om mig. Och då är vi fler som ska dela på fisken och det blir genast lite svårare. Sitter man själv bör det vara lite lättare. Vad behövs då för att lyckas med sitt löjfiske? Du behöver ett kort långspö. Motsägelsefullt men kort långspö, men det kallas ju så. Mellan 3 och 4,5 meter ungefär. Går löjorna längre ut än så går det oftast för långsamt för att du ska kunna hävda dig med dem. Och kortare än 3 meter, det är väldigt sällan du får in fisken så kort på tävling. Så att någonstans däremellan. Mitt spö här idag är 3,8 meter. Så att det ska jag köra på. Behöver ett relativt litet flöte. Jag kör ett 0,75 grams här, men säg mellan ett halvt och 1,5 grams flöten. Ibland är löjorna kinkiga och har du då flöten på 1,5 gram så kanske de inte tar betet ordentligt. Men sen ibland så kan det också vara så att det går snabbare att fiska med lite tyngre flöte. Om det blåser så mycket och sånt så kan det vara lättare att kontrollera det. Eller om du vet att det är större löjor under smålöjorna som är på ytan. Då kan det också vara bra att komma igenom de små löjorna så att de stora kan få tag i betet. Sen gillar jag de här raka modellerna när jag fiskar löja för att när det håller på att ställa sig då så ser man liksom vilket håll. Om löjorna tar betet när det är på väg att sjunka ner så ser man åt vilket håll de simmar och det är lättare att se nappen tidigt då. Jag kör i regel ganska tjock lina när jag fiskar löja. 0,16 för det kan bli ganska mycket slitage när man tar många löjor. Dessutom så är det så att en tjockare lina trasslar inte lika lätt som en tunnare lina. Mäsket kör jag ganska så här sloppigt liksom. Detta kan, oj, kan ni se det fastna här. Det fanns en period när jag körde med lite torrare mäsk eller ganska torrt mäsk. Teorin var då att
torra partiklar skulle vara mindre benägna att sjunka så att de skulle ligga kvar i ytan längre. För löjan är en ytfisk. Man fiskar dem ofta ganska högt upp i vattnet och då skulle mäsket stanna kvar där uppe. Men det är lättare att göra små kluttar så här med blött mäsk. Kör man torrt mäsk så blir det lite större bollar, så det gick åt så himla mycket mäsk i onödan. Vill man göra löjorna mindre skygga så kan man blanda i lem eller mäskfärg i mäsket för att det ska bli mycket mer grumligt i vattnet. Och på så sätt så blir löjorna mindre skygga och så samlas de där. Ett grumlande moln syns ju också på ganska långt håll, så att då samlas fisken liksom där. Bäst resultat på löjfiske får man om man mäskar regelbundet. Liksom varje utlägg ska man lägga in klutt i princip. Och det är lite trixet vid löjfiske, för att sitter du där så måste du hålla på med det. Byter du då och kör något annat, någon annan metod en stund, så kanske du tappar det här mäskandet. Och då simmar löjorna vidare, kanske in till grannen som sitter och mäskar hela tiden. På samma sätt så kan man störa sina grannar när man tävlar mot dem. Ser jag att grannen bredvid mig sitter och fiskar löja, ja då kan jag mycket väl ta vanligt mäsk och slänga så här inne vid kanten, fast jag inte har en tanke på att fiska där. Alltid drar det hit några fiskar. Och då blir det ju mindre fisk över till honom eller henne. Det finns en massa sådana små knep man kan ta till. Mäska för att inte andra ska kunna få fisken helt enkelt. Okej, då är jag redo för att köra igång den här, vad ska man kalla det, utmaningen. 134 löjor på en timme, eller 2 kilo är det ju egentligen. Men om jag räknar med att de väger 15 gram styck så ska jag alltså ha ihop 134 stycken. Så jag ska köra igång det nu, så får vi se om jag klarar det. Okej, då kör vi. En timme från och med nu. Så var det inte en löja utan en mört. De räknas inte i den här tävlingen. Mört till. Vad fan är detta? Här kommer löja. Det tog nästan en minut för den första. Så jag prövar att sätta det grundare. Om det är så att löjorna går ovanför de andra. Vad händer här? Tre napp i rad som jag missat. Läste jag om en löjmätare en gång, det var kanske var den där artikeln om Bäramard, att han ville ha ett styvare spö. Jag har ju sån här så kallad spagettitopp på detta. För att då behövde han inte sitta så här och
då kom löjorna i samma höjd hela tiden. Nu böjs ju spöet liksom. Den må klicka. Det har gått en löja ute. Kom den mört. De vill vi inte ha här. Jag kan säga att jag ligger långt efter mina planerade tre löjor i minuten. Å andra sidan så kanske de snittar lite mer än 15 gram. Missar många napp, det är inte bra. Det har gått liksom 10 minuter alldeles strax. Jag har 12 löjor. Jag ligger alltså långt efter schemat. Mindre än 2 minuter kvar och mitt tackel havererar precis här. Så jag får köra med ett riktigt trasigt tackel. Jag hinner inte packa upp något nytt. Det har nu varit en tävling, så det har varit viktigt att ha ett extra spö upptacklat. Minst ett, så kunde jag bara bytt spö. Men med så här lite tid kvar så är det inte lönt att sätta upp och börja peta med ett nytt här, för det hade jag inte hunnit med. Så jag får liksom stå ut med att det knappt blir något här i slutet. Hinner ta en titt, tror jag. Ja, som ni ser så trasslar det ordentligt. Och där är en timme ute. Jag har kört en timme. Jag är ganska ringrostig på detta. Jag har aldrig tränat särskilt mycket löja. Jag märker här att detta är något jag behöver bli betydligt bättre på. Så jag ska köra en timme till för att jag ska ändra lite i upptacklingarna. Men vi ska väga in detta först här. Räknaren står på 79. Men jag har nog glömt att klicka några gånger, så att förmodligen lite över 80 fiskar. Men jag ska kontrollräkna dem, så får vi se. Och så ska vi väga dem. Och sen ska jag tackla om och förbättra mina grejer. Så ska jag se om jag kan slå det jag har fiskat ihop här precis. Gram väger de. Jag skulle gissa på att de är betydligt, de väger nog närmare 20 gram snitt. Jag ska räkna dem, sen ska de med hem som bete. Ja, jag fick ihop 2,3 kilo, 109 löjor var där, så jag hade glömt att trycka på räknaren 20 gånger ungefär. En av anledningarna till att jag inte kom upp i de där 134 som jag skulle ha,
det var ju att jag fick en massa annan fisk på, under tiden här. Jag hade ju säkert 10-15 mörtar, björknar och sarva. Så att jag hade kanske inte nått ända fram till 134 fiskar, men nästintill. Däremot så var löjorna betydligt större i snitt än vad jag hade räknat med. De snittade ungefär 21 gram styck. Jag hade räknat med 15, så att jag klarar ju min målvikt ändå. Ja, jag skulle ju ha kört ett löjpass till här i 30 minuter, men jag fiskade väl kanske i 10 minuter och efter det så kunde jag konstatera att löjorna var som bortblåsta. Jag kunde inte få en enda löja till. Så jag gav upp det och började med annat fiske istället. Men jag hoppas ändå att ni har fått lite koll på ungefär hur jag tänker när jag tävlingsmetar. Och även om inte löjfiske är en av mina favoritmetoder så är det en nödvändig metod att ha koll på. För man vet aldrig när det kan bli löjfiske som avgör en tävling. Det kan vara att man får fiska lite löja i början när det inte är någon annan fisk. Eller lite i slutet när det inte är någon annan fisk. Det kan vara värdefulla hektar att få in. Nu får vi se vilken metod jag presenterar nästa gång. Ha det så bra tills dess. Hej!